Du, Kio, för de som inte är så insatta, vad är det här YouTube alla pratar om? Åh, det är fantastiskt! Mm-hmm. Tänk en skärm där allt som sänds är anpassat till dig. Hur lyckans lågor genast tänds så snart du tryckt på play. Varför sjunger du? Det är en plats där vem som helst kan dela videos på ett kick. Och en plats där vem som helst kan kommentera med ett klick. Och det enda du behöver är en kamera med mic. På YouTube finns det alltid något för dig. Där finns bloggar om tamponger där en spexar lite grann. Där man döper om sig själv till namn man annars inte kan. Det finns de som hellre pratar med sin kamera än varann. På YouTube finns det alltid något för dig. Med dolda kameror och pranks med skojig twist. Som att låtsas boka resor eller näcka som nudist. Men det största pranket hittills är att du har blivit artist. På YouTube finns det alltid något för dig. Jajamensan. Där finns house med skor och kläder. Du får styling tips med bredd. Men sen annan gör succé fast man är riktigt illa klädd. Och de som skriver själva skämten men som aldrig får någon cred. Så, om jag vill se gapiga sketcher, YouTube! Eller om jag vill se vuxna människor som leker med klossar i Minecraft, YouTube! Och om jag vill se spaningar och analyser om det fallande oljepriset, På YouTube finns det alltid något för dig. Jag fattar nu. Jag är redo. Nu kör vi. På YouTube finns det alltid något för dig. Cirkus, ge en stor applåd och kärlek till kvällens värdpar. Kodjo Akolor och Kristina Keijo Petrushina. Hej allihopa, hur mår ni? Ah, shit, du känns verkligen taggad ikväll, Keijo. Ja. Ja, men det är klart, det är äntligen dags för guldtuben igen. Och det är faktiskt tredje året i rad. Och den här gången är det faktiskt livesänt. Så vet du vad det betyder, Kodjo? Det finns ingen återvändo. Nope. Inga jump cuts. Mm-mm. Inga omtagningar. Nix. Ingen färgkorr. Nej. Vi är vad vi är. Japp. Ah, en applåd på det. Och visst, fina priser i all ära. Men det jag tycker är finast här ikväll är att alla är samlade tillsammans. Mm-hmm. Och alla är så himla stiliga. Wow. Jag menar, kolla Hampus Hedström med Manfred Erlands och bara... Wow! What? Grr! Mm. Vilka snyggingar! Och Felicia Bergström, har du sett vilken gudinna? Bellissima! Wow. Ja. Men du, sist men inte minst, Thomas Sikelius. Är det svänger? Ja, det är fest alltså. Spot fucking on. Ursäkta språket. Men jag som ändå är gäst här i eran värld måste säga hur fett det är att se så många olika människor som samlas under alla och samma intresse. Alltså det är ju verkligen ni som gör det här. Och jag måste bara säga att det är helt otroligt det ni gör. Och det är sant det som låten säger. Att på YouTube finns det alltid något för någon. Och det är mycket tack vare er. Så ett stort, stort tack för det.
Calm down! Calm down! Jag tycker ändå att det finns ett problem, om jag ska vara helt ärlig. Mm. Jag förstår inte riktigt, hur ska man liksom få fram en vinnare i en gala som är för alla? Ja, men det är ju lite problematiskt, Gorgio. Men som tur är så har vi faktiskt världens bästa jury. Och det är faktiskt ni alla här inne. Wow! Och det är även våra tittare där hemma, våra följare och våra fantastiska community som vägleder oss genom detta kluster. Mm. Så ett stort tack till er. Det är faktiskt tack vare er vi kan ha denna galan och prisa detta årets vinnare. Mm. Men du, hade det inte varit utan våra tittare så hade det varit omöjligt att välja mellan ett klipp där Snapchat går lite fel eller där Tova städar sitt rum. Ja, fast klipp och klipp, seriöst. Alltså Tovas klipp var på 1 timme och 42 minuter. Det var sjukt långt. Nej, men på riktigt, seriöst. Alltså, det var i stort sett en lång film. Om vi säger så här, om jag ska droppa lite knowledge, så var 2015 års mest besökta film En underbar jävla jul. Och det hade 600 933 besökare. Mm. Tovas klipp krossade det på en månad. Men jag vet inte, det är väl så det är nu liksom. På min tid då hängde folk på MSN och Lunar Storm och ja, men så var det. Så var det. Ja, nej, det är mest min tid. Jag är äldst här. Och ja, men och Facebook, det är väl det som är grejen nu antar jag. Liksom. Fast, vänta. För det första, Kodjo, så är Facebook ganska ute. Aha. Mm. Och för det andra så finns det några förändringar som jag skulle vilja hylla det här året. Aha, okay. Mm. Som till exempel Daniel H. Mm. Förra året var han... eller hur? Förra året var han nominerad i årets löfte. Det här året kan han bli årets stjärnskott. Mm. Damn, Daniel. Och till exempel Jockiboi. Förra året så blev han årets stjärnskott. Och det här året kan han bli årets YouTuber. Ja. Och låt oss inte glömma Tova, va? För bara ett år sedan. What up, girl? Ja, men hon startade sin kanal för ett år sedan och ikväll så är hon nominerad till årets YouTuber. Det är skitfett alltså. Det är fett. Det är superfett. Men är du lite kär i Tove eller du pratar med henne hela tiden? Nej, men sluta. Tova och Kodjo. Nej, men lägg av. Sitter i ett. Ja, men kom igen. Ja, men seriöst, jag måste väl få en chans att smöra lite för Sveriges framtid, herregud. Jag menar, jag var en film med en film 2015 eller förra året som hette Det borde finnas regler. Och Tovas klipp krossade det. Krossade det biobesöket. Fast alltså, förlåt Kodjo, men det är inte så himla svårt. Jag vet inte vilka som har sett den filmen. Typ, jag menar, den utklassades ju av både bröderna Norberg, Klara Holmberg, Duel the Gaming, Hampus Hedström, Amanda Axelsson, Anja Rosenskjöld, Carl Sten. Ja, jag fattar. Men ingen utav dem var Guldbaggen nominerade. Boom! Men det var för bästa scenografi. Ja. Det hade väl inte du något med att göra? Alltså förlåt, men alltså okej, vi har kort och grejer nu, men jag är genuint upprörd. Jag ska säga dig så här, att skapa film, Kristina, det är en lagsport. Är du med? Mm. Ja. Och det ska jag säga till er alla här inne, att det är viktigt att tänka på att oavsett om ni är nominerade eller inte, eller om ni vinner ett pris eller inte, så har ni skapat någonting magiskt. Ni har gjort något som får folk att skratta. Ni gör människor lyckligare. Ni kanske till och med får folk att tänka om. Ni har gjort någonting som gör att människor glömmer bort sina problem just där och just då. Och det mina vänner. Förlåt. Men det, mina vänner, är värt så jävla mycket mer än ett stort, svulstigt, vackert pris. Det ska jag säga er. Det är det verkligen. Stopp. Det... Nej, men stopp. Fast förlåt. Det är ju kul att vinna. Jo, nej, men du är rätt. Glöm det jag sa. Förlåt, jag stod mig till vanligt. Förlåt. Det är helt rätt. Men vet du, jag tycker vi drar igång denna galan. Är ni redo?